Hej Max. Hej. Jag undrar så här. Om du fick bestämma själv, hur vill du fira jul då? Jul? Ja, hur menar du? Ja, hur vill du fira jul? Alltså var någonstans? Och med vem? Jag vill fira jul hemma hos oss. Hemma hos oss jag firar jul. Ja. Och med vem? Min släkt. Ditt släkt? Vilka är det? Många. Kan du räkna upp några? Ja, Bill. Morfar. Farfar kommer vara där. Mormor. Petter. Och då? Okej. Tack så du ha.